What you doing? Tyskland som det var på också. Mm. Där var det dessutom så att de gav en billigare om man tog med sitt eget kopparglas och sugrör. Det är ju bra. Ja. Så jag hoppas att det kan bli mer sånt här så småningom också. Thank you.
Jag blir lite snett där bara. Det får duga. Jag kan inte se på skärmen.
jag såklart iväg. Ställa den typ. Men sätt den här och vänta lite grann.